Välkommen till Kroga Holk då. Det är jul snart va? Så är det dags för gran. Så här har vi ett bra stånd då, med olika granar. Så jag ska ju hitta någonting här tänkte jag. Och sen så ska jag ta med mig hem då. Så ska jag visa helt enkelt hur man klär en gran. Det gäller ju att hitta det rätta virket va? Det är alltid bra att ha med sig. Så att säga en återställare då. Blev ju en gran trots allt. En riktigt fin sådan. Nu ska jag få försöka få på en då. På min kära cykel. Ska jag hem och ska jag visa exakt hur man klär en bra gran. Förbannade jävla gran. Det var så jävla svårt. Det var så jävla svårt. Jag ska ner till den där jävla granen. Jag vill bara... granen här då, som jag köpte förut då. Och här har vi då en julgransfot som jag ska fästa granen i då. Och förklära den då. Det kan ju inte vara så här naken, man får då är det som en vanlig jävla gran som du ser när du går i skogen då. Eller vad du nu gör där ute. Så vi ska klära den då, så det blir ljuvigt. Så ska jag visa er hur en modern granjävel ser ut idag då. Här har vi då lite standard utstyrsel till julgranen då, som jag har plockat på mig. Ska vi göra den riktigt fin här. Och sen har vi lite annat krimskrams här då, som man kan klä på granen sen då. Men det tar man utstyrsel. Och oh, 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 så tänker vi som en vara.
fan, det är ingen skär här. Du kom en ful jävel, du ska bort den.